Ehi, välkomna hos mig för ytterligare una ricetta degli spaghetti di mezzanotte. En till recept på mina spaghetti. Mina spaghetti ska vara väldigt snabbt att laga, väldigt enkla att göra. Man kommer hem efter en kväll ute, man har varit på teater eller diskotek eller vara ute, så kommer man hem, man är hungrig och meningen är att det tar kort tid att tillagas. Och ikväll ska vi göra degli spaghetti ai funghi porcini, spaghetti med karljohansvamp. Och det som är bra med den där receptet, det funkar alldeles utmärkt med att använda torra karljohansvamp. Man kan använda kantareller, man kan använda färska, använda det man vill ha. Men jag brukar ha torra karljohansvamp, jag har alltid de här i skafferiet. Väldigt få ingredienser som sagt, man behöver lite vitlök för att ge smaken. Jag gillar starkt så jag brukar ha chili i de flesta rätter jag gör. Kan man hoppa över och det. Här inne gör jag lite vispgrädde, jättelite, men vi ska ha grädde i den där receptet. Salt, peppar, lite bladpersilja för att ge smak. Kan man ha salvia, kan man ha timia, kan man ha färsk basilika. Jag tycker att svamp och persilja passar jättebra ihop. Vino bianco, vitt vin, vad kan det vara, en deciliter dryg. Olio extravergine d'oliva. Parmigiano eller grana padano. Ta den ost som ni tycker om, pecorino också funkar alldeles utmärkt. Och givetvis behöver vi la pasta, spaghetti. Jag gillar lite tjockare spaghetti. Och den första jag gör, att jag sätter igång med att tillaga spaghetti, så snabbt går vår sås. Så, den första jag gör är att jag blötlägger mina svampar. Och gör gemal med varmt vatten så det går ännu snabbare. Sådär. Sen tar jag bort skalet ur vitlök. Pressa lite. Och chili. Jag kommer bara använda chili för att ge smaken. Jag kommer att ta bort sen, så jag bara skär den i två. Sen petar jag bort. Förberedelsen är gjort. Så jag kommer att koka pasta. Kolla här på förpackning hur lång tid koktid är det. Cottura 11 minuter, koktid 11 minuter. Efter 9 då kommer jag att vara glad för jag har lite koll på tiden. Medelhög värme. Olja. Vitlök och chili för att ge smaken. In med svampar, försiktigt med vätska i den varma oljan för att den kan skvätta. Nu häller jag i vitvinet. Och jag låter reducera den 3-4 minuter. Alltså reducera betyder när vätska kommer att minska så det blir lite krämigare. Vi förbereder lite färska örter som vi ska ha på den pasta. Så vi har bladpersilja. Och har man lock i persilja eller vad den heter, den som man brukar köpa i kruka, det funkar också jättebra. Så, och när man ser att vätska har ungefär halverats, och vi har in en skvätt grädde. Sådär, men det har kommit ungefär så här, jag vet inte om det syns på konsistensen. Den är fortfarande vätska. Då stänger jag av. Jag kommer att tillaga färdiga spaghetti i den där stekpanna. Och desto mer spaghetti tillagas, desto mer den där såsen drar i sig, så det blir tjockare. Det blir som, jag har inte fattat det fortfarande ordet på svenska, men vi säger mantecare. Ta vatten där pasta kokat i. På med den. Nu ska vi visa här
kolla krämen här, ser ni? Ja, den har blivit väldigt tjock och fin. Och häller det lite mer flytande när ni serverar, gärna när det är perfekt i stekpanna. För vad som händer så fort vi har och vi serverar pasta i tallriken, det stabbar till sig. Mm. Så här, så vi tar färsk persilja på. Där. Voilà! Spaghetti di mezzanotte, spaghetti con i funghi porcini, clora potio minute. Mm. Mi scuso se fosse vera di andare al ristorante in varie gong. Yep, the go. Tack för den här tittade. Vi ses nästa gång.